Så bara poängtera hur viktigt det är att ni där hemma är med och röstar. Förra året så var det väldigt jämnt i toppen. Så din favorit kommer behöva allt stöd den kan få. Så är det väl. Och vi lovar, det kommer bli en adrenalinstinkt kanonstämning här inne ikväll. Vännes, han tog vägen via andra chansen. En liten omväg som gjorde honom varm i kläderna och sugen på mer. Melodi nummer ett. Everyday. Men vi är här. Om man vill någonting så ska man vara.
verkligen jobba på och kämpa och verkligen älska det mer och köra till 100. För att när man väl älskar någonting så då finns inga gränser. Det är bara att köra. Om jag vinner hela grejen här i Sverige, jag kommer inte kunna prata, för då tror jag att det blir tårar och kommer hoppa, och jag kommer inte stå stilla. Jag kommer nog tatuera Sverige i min panna, gå ut och krama varenda äsen och rösta. Jag tror att det blir en explosion av känslor. Representerat land och som Sverige, det skulle vara, det är historia för mig. Det här är bara början. So come on baby, come with me, sing this simple melody. I can meet you with my mind, yeah. We will always stand to be, you're my ocean, you're my sea, you're my blues playing rewind. Come on! Every day, we'll be right back.
nu är vi back igen. Det var allt för länge sedan. Yeah.
1958 så har ju framgångarna avlöst varandra och 6 gånger så har vi stått överst på prispallen. Och den 12 maj, ja, då har vi chans att tangera segerrekordet som just nu innehålls av Irland. Så det är väldigt spännande med det här. Men nu är det dags för det 12. Nej, men det är klart att det är mycket nerver och sådär, men när man kommer ut och får publikens gensvar så för mig så är det i alla fall en sån adrenalinkick så att jag glömmer nästan bort varför jag är här. Jag blir så otroligt glad av er. Så är det, det är en sjukt härlig känsla att stå här inne. Ska vi se vem vi har här då? Liano, hur är läget? Ja, så är det så. Men...